Okej, det här är lite historisk betydelse. Så för flera tusen år sedan räknade man i Egypten nästan bara med bråk där täljaren är ett. Sådana bråk kallas stambråk. Och i A har vi 15 180-delar. Kan skrivas som ett stambråk. Vilket är det? Man kan försöka förkorta den därför att det går att förkorta om man säger så. Så 15 kan man förkorta med 5. Jag har börjat med 5 därför att jag ser inte att det går med 15 också, men jag har börjat med 5 i alla fall så det blir lättare för mig att se. Så har man 3 där uppe, täljaren, och sen har vi 15, så 3 har vi 3. Och då är det 6, 36. Och då 3 kan man dividera med 3 också. Och 36 med, så har man en tolftedel. Det är okej. Det är redan i stambråk därför att täljaren är ett redan. I B har vi 200-delar kan skrivas som summan, betyder det addition. Jag har förberett det redan, addition. En av dem är en fjärdedel. Så summan av en fjärdedel och en till stambråk är 200-delar. Hur ska man göra det då? Summan hela tiden, det måste vara samma nämnaren. Så om jag har 7 här, den här delen, är 4 där, då kan jag förlänga den så att det blir 28. Så allting man gör där, täljaren, man måste göra också med nämnaren, så man måste göra också med täljaren. Om jag skriver av den här nu då, 7, 28, plus någonting, är lika med 8, 28. Och när man adderar bråktal, så adderar man bara täljarna. Så jag har 7 nu, och jag måste ha 8, så jag måste ha 1 där. Och 28. Det blir exakt samma nämnare ändå. Okej, C är nästan likadant som B. Ni kan lösa det själv innan. Kan man skriva en tredjedel först. 7 tolftedelar i storlek. Som sagt, det är tolftedelar. Jag vill ha likadant som 12. Så förlänger jag den här. Med 4 menar jag. Och den måste ha också 12 där. Men jag har 1 gånger och multiplicerar med 4 är redan 4. Så om jag skriver om den här nu då. 7 tolftedelar är lika med 4 tolftedelar plus 3 tolftedelar. Men det skulle vara i stambråk, så jag kan väl skriva om igen. 7 tolftedelar, förkorta 4 tolftedelar, det blir en tredjedel. Plus, förkortar man 3 tolftedelar, en fjärdedel. Det är det svaret.